Yeah. Lifetelling dokumenterar livsberättelser och initierar livsnära samtal i grupp för äldre. Det är många som nog någon gång tänkt tanken att man borde ta tillvara en nära kär persons berättelse om livet. Men det blir sällan av att man gör det. Och många äldre känner sig ensamma och isolerade. Men om de får berätta om sitt liv, sina erfarenheter och minnen tillsammans med andra i grupp, då känner de mer samhörighet och de får göra sin röst hörd och livskvaliteten ökar. Och som underlag att få igång samtalen använder jag mig ofta av bilder som väcker minnen. Bilder på gamla saker och miljöer.